Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Allt om Amazon Fulfillment. Det här avsnittet kommer handla om tre stycken product research-metoder. Så det kommer gå ganska fort. Så denna video kommer då handla om tre stycken olika sätt att hitta produkter på. Och lite mindre om själva tillvägagångssättet när man bedömer om en produkt är bra eller inte. Så det jag tänkte börja med, eller jag tänkte gå igenom Google Trends, Amazon Review Groups och JumpSend som product research-metoder. Så vi börjar med Google Trends och då gör vi så typ att vi söker på ett brett keyword, till exempel ett material, en färg. Eller lättare, om du har liksom börjat bygga ett brand, sök på den nischen du är i och så vidare. Jag tänkte som exempel i denna video tänkte jag använda mig av silikon. Vi vet att typ alla produkter i den, eller silikon är ett ganska billigt ämne, så det är liksom billigt. Vilket gör att det oftast är bra produkter och det finns väldigt mycket som görs i silikon. Så vi söker på ett ord. Sen väljer vi den marknaden vi kör i. Om du kör i Tyskland så kör du i Tyskland, i UK så kör du UK. Jag tänker just nu välja USA. Och sen så istället för webbsökning så tar du Google Shopping. Det är inga Amazon-statistik i det här, men det är Google. Och det är liksom typ samma. Om någonting börjar sälja mer så, ja, men så märker ju det Google det, likväl Amazon. Och sen vill vi inte titta på de senaste 12 månaderna, utan vi vill titta på kortare perioder. Så 30 dagar, 7 dagar. Jag kan välja, inte 90 dagar. Ja, det skulle man också för sig kunna göra. Men jag tänker att jag tar 30 dagar i det här exemplet. Sen vilka filter ni väljer att köra när ni kör den här Google Trends-sökningen för att hitta produkter är upp till er. Ja, så vi scrollar ner här. Och sen kan vi titta på relaterade frågor och sortera efter ökning i popularitet. Och ja, då kan vi se här liksom, ja, men silicon face brush, silicon rings, silicon egglet cookers, och det här är ju produkter som vi kan söka på Amazon. Så jag tänker att vi går in på Amazon och sen söker vi på Silicon Rings. Eller kanske Egglet Cooker. Silicon Egglet Cooker. Och det som är väldigt positivt med den här product research-metoden, eller alla de tre product research-metoderna jag tänker visa nu, det är att du inte behöver Jungle Scout web app. Du behöver bara Chrome extension. För att när du väl har hittat en produkt via dem och inte via web appen, så kan du använda dig här och bara använda Jungle Scout web app. Så kan vi se hur produkterna presterar. Ja, vi kan ju se en jättetydlig marknad och väldigt, väldigt låg competition. Men jag kan misstänka att det här är en patenterad produkt på grund av att det är Egglets som har nästan alla sales. Så det här skulle jag inte hoppa in på, men ja, principen är den att vi kan i alla fall hitta produkter med det här sättet. I Google Trends göra ett slags filter och se vad som ökar i popularitet. Sen får du ändra liksom dagar, marknad och sökterm för att hitta nya produkter då. Nästa, det är Facebook Review Groups, och här lägger folk upp produkter för att, alltså folk slänger ut en produkt för att få reviews i de här grupperna, precis som det låter, Amazon Review Groups. Detta gör ju att du kan se produkten som de försöker släppa, och de har redan gjort product researchen och så vidare, så
Troligen så är det bra. Så vi kan scrolla lite här och se att det finns en hel del olika produkter. Sen blir det upp till dig att döma vad som är bra och dåligt. Till exempel ett par hörlurar är ju kanske inte det ultimata. Det är en ganska dominerad marknad. Men här har vi något silikonskydd för några plattor. Alltså det kanske är hur bra som helst. Det är liksom bara att gå in och titta. Gå in och titta på produkten så ser ni själva. Nästa, det är JumpSend. Jag har gått igenom den här product research-metoden förut. Och tänkte gå igenom den igen. Så här hittar vi, alltså lägger också folk ut produkter för en väldigt typ billig peng. För att få också reviews och eller buy, alltså sådana som köper det och så vidare. Så här kan vi också hitta massa produkter som folk liksom vill releasa nu. Och därav kan vara bra. Så här också. Ja, det är bara att gå in på en produkt. Titta, ser den bra ut? Kör. Här kan du hitta massa produkter på de här tre olika sätten. Och var inte liksom. Det jag försöker visa med det här är att du kan hitta produkter på så många olika sätt. Men tillvägagångssättet är detsamma för alla. Du liksom hittar produkten, du antingen liksom väljer att sälja den produkten eller så börjar du dyka ner i nischen och hitta massa andra relaterade produkter och du kan bygga ett brand. För det är ju absolut det ultimata i Amazon FBA för att det ska bli en slags passiv inkomst mer för alltid. Och det är just det faktiskt vad nästa video kommer handla om är branding och packaging. Alltså hur du gör din produkt till en brandprodukt. Som du gärna kan lättare bygga vidare på. Så det är vad nästa video kommer handla om. Hoppas ni fick lite inblick i hur man kan hitta produkter på olika sätt. Så ses vi i nästa video. Ha det bra!